här kan man börja då. Och rita. Man måste ju rita upp först. Det var så här egentligen att producent Lars Sjögren hörde av sig till mig och frågade om jag kunde teckna Kalle och chokladfabriken, vill jag minnas. Och jag tyckte det var jättekul. Jag hade ju inte läst boken eller någonting, så att det fick jag ju naturligtvis göra snabbt. Och det var ju väldigt kul, tyckte jag. Ja visst. Och så körde vi igång, men det krävdes då att man gör provbilder till tv och lämnar in dem, och de fick jag godkänt. Jag har ju som sagt rest väldigt mycket i 60 länder runt om i världen och sett väldigt, väldigt många fattiga människor runt om. I Sydamerika och överallt. Men så det var ingen svårighet att teckna fattigfolket uppe på den första bilden utav Kalle där uppe när han tittar in genom dörren. Och han ska vara en liten glad kille med ett stort leende, men lite påsar under ögonen faktiskt. För han var också, det var ett tufft liv där han levde också. En smal liten räka som inte fick så mycket mat. Ja, sen kommer vi upp till Willy Wonka här, och hur målar man denna sammansatta figur, det är frågan. Läser man texten i boken så har han gröna byxor, men det funkade inte färgmässigt när man sedan fick hela figuren. Det skulle, som jag kände, vara en enhet, så det gick i rött, lila och gult och en svart hatt. Och så att en blomma i den där svarta hatten för att lätta upp den. Och så framförallt försökte jag få brätterna så breda som möjligt, för det tyckte jag visade, gav honom en karaktär, va, som var väldigt, du ser den där hatten här, ju har blivit väldigt hög, men så hög blev den nog inte, det är mera en så här lite normal, men brätterna blev väldigt breda och det tyckte jag fungerade ganska väl. Sen blev det inte randig väst utan den blev helröd, och så kom jag på då att gula knappar skulle han ha överallt. Och en krag som lite gammaldags, som en 1700-tals stil på något sätt. Jag fick ett år på mig och det skulle göras, ja, vi gjorde ett bildmanus där vi utgick ifrån boken och satte prickar där det skulle göras bild. Och det blev ganska många prickar i den där boken, i bildmanuset. Jag tror att det var lika många som det i årets dagar, 365 bilder. Mm. Och ska det göras på ett år så får man snosa på. Så att det var inte enkelt. Arbete måndag till söndag. Om det går bra så kunde man få söndag ledig. Och går det ännu bättre så kunde man få lördag och söndag ledig. Men det var inte givet, för att alltid skulle det vara gick det fel någonstans. Man fick ta även lördagen och ändra på. Ungefär 7 timmar per bild. Alltså 7 timmar per bild, gånger 2 per dag. 14 timmar om dygnet har jag räknat ut. Då gäller inte det bara Kalle chokladfabriken, utan man gör stillbild överlag. Va? Så att jag tror att det är lite för tufft tempo om det ska bli riktigt bra. Ja, här så står det en samling utav originalen till programmet. Och vi har ju först en man som håller en tumme på dagens tidning. Och jag tror att det var den andra biljetten, eller var det den tredje, jag kommer inte riktigt ihåg. I alla fall, Funna idag, och där står då
en flicka och håller upp den gyllene biljetten. Det är ju en svartvit tidning, va? På den tiden. Ja. Och alltså, ja, Violetta Fager, vi är i tuggummi tuggerska. Och jag älskar tuggummi, det är tuggummi. Tuggummi är det godaste som finns. Och jag hör Ernst-Hugo Järegård när han läser den här texten. Alltså man blir alldeles... Ja, det är helt fantastiskt. Man älskar hans inläsning. Och jag måste ju faktiskt säga det. Det hörde jag i slutet när han hade läst in programmet. Detta är hans bästa inläsning någonsin, har han sagt själv. Och det tycker jag är väldigt viktigt att så människorna i fortsättningen får lyssna på detta. När jag tycker att jag vill ha lite roligt så att gå och skaka hiss, så sätter jag tuggummit på knappen. Och så kommer en fin dam med fina handskar. Och så ska hon upp till och trycka på knappen. Och så fastnar hon med på tuggummit. Tycker jag är jätteroligt. Och då ser man här då att det tar slut här, va? Ja, för här ska in en hand. Hur gör man det nu? Svartvit. Och då ska det naturligtvis vara en hand som kommer in där. Och då, för att kunna få rörelse i handen, klistrar man upp, skär ut pappret med handen och handsken och på en blå kartong. Blå kartong innebär att man på tv kan vrida om till vilken färg man vill. Man kan också ta bort färgen. Och i det här fallet tar man alltså bort färgen. Kamera 1 filmar den filmen, kamera 2 filmar den här bilden och så kör man filmer på det där viset. Det innebär alltså att man ser hur tuggummit dras ut från knappen. Och sen kommer de då till chokladfabriken. Farfar Johan och Kalle Spann kommer in i gångarna in i fabriken och in i det stora chokladrummet vars gräsmatta är gjort av karamell och blommorna, röda blommor, där kan man, de som man kan äta. August har rusat ner i chokladfloden och mamma skriker, August! Skriker hon. August! Du får inte röra chokladfloden! Någonting sånt där säger han. Säger hon och han ramlar ju naturligtvis i floden och blir uppsugen i rören upp till de inre in i fabriken. Och här har de kommit till experimentrummet. Och lilla, kommer ni ihåg flickan i de svartvita bilderna från tidningen? Tuggummi tuggerskan. Violett Fagervi. Kan du göra tuggummi här? Ja, och det, han gör alltså tuggummin här. Och där kommer tuggummit ut i en liten låda. Och den är en hel tuggummi-måltid. Och man kan först äta morgonmål. Och sen kommer middagen. Och sen kommer det blåbärspaj till efterrätt. Men han har inte riktigt fått blåbärspajen att bli rätt, va? Så att den lilla tuggummi-tuggerskan tycker det är toppen. Att man får äta en hel tuggummi-tuggummi. Men till slut så blir hon ju alldeles blå och föräldrarna blir ju om sig och kring sig. Här tuggar vi tuggummi så det står härliga till. Och här har vi Willy Wonka när han flyger upp i taket därför att han har druckit någon dryck som gör att man lättar från marken. Den är utklippt, figuren, väldigt, väldigt noga. Och här uppklistrad på bakgrunden. Men ursprungligen har Willy Wonka legat på en blå kartong här för att man ska kunna se att han stiger upp i rummet. Och alla ekorrarna som sitter och skalar nötter. Och här har vi då Erika Salt. Som måste ha en ekorre. Hon är otroligt bortskämd den här flickan. Jag måste ha en ekorre. Och så springer hon in och ska få
ta tag i en av räckarna och då går det ju fullständigt åt skogen. Hon blir jätterädd för de här ekorrarna och kastas så småningom ner i sopnedkastet. Pappan och mamman, förskräckta. Och sen Micke Tivén kommer till tv-rummet. Han är ju smart den här killen för han håller ju på tv för jämna. Och han har pistoler för han älskar cowboyfilmer. Alltså, det är det bästa jag vet, säger jag. Ernst Hugos sätt att skildra Micke Tivén är ju helt underbart. Och han kastar upp pistolen förstår jag. Och den är ju naturligtvis blå för att man ska kunna snurra pistolen på ett... Jag har sett fast den på en rullande skiva framför kamera 2 då. Och så vidare och så vidare. Och det är väldigt ljust där, det är därför de har solglasögon på sig. Farfar Johan har också solglasögon. Och de tycker det är förskräckande med lille pojken. Han har nämligen fått för sig mycket tven att han ska bli sänd genom tv. Men då blir han ju också väldigt liten. Eftersom tv-bilder är väldigt små jämfört med stora människor. Och pappan är helt förskräckt. Och så vidare och så vidare och så vidare. Så går de iväg i rummet. Och ibland måste man bara göra en bakgrund till någonting som ska fara förbi här. Och i det här fallet är det ju då Kalle själv med blå bakgrund. Så att han ska kunna röra sig inåt eller utåt eller sidled i bild. Ja, sen så åker de hem, alla barnen som blev inte utsedda till att ärva den stora fabriken. Och så gick det som det gick i sagan. Jag måste ju bara berätta en sak till som är ju i mitt tycke hysteriskt kul. Om man tittar på den här boken, jag har inte originalen framför mig, men titta bara i den här Kalle chokladfabriksboken. Där sitter man Kalle Spann, hans hus där han bor, ett fattigt ställe. Och där finns ju då hans älskade farfar Johan. Men kolla det skrattet va. Och så mormor Georgina med hennes snea leende. Och så Kalle Spann. Det här är när de har, när de inte hittade choklad i den gyllene biljetten för den där 50-öringen som farfar Johan hade sparat i sängen. Va? Men nu är det så här att det finns ju en uppläsare. Om man tar den här, titta nu på farfar Johan. Vem läste denna text? Jo, detta var Ernst Hugo Järegård. Va? Och när Ernst Hugo Järegård läser så var det ursprungligen tänkt något till. Ja, vi ska göra fem program med Kalle chokladfabriken, var det tänkt då. Ja, sen kommer Ernst Hugos inläsning. Och den var fullständigt hysterisk. Och jag var en av de första som fick lyssna. Och jag fick ju skrattanfall när han sitter och prövar sig fram och ska säga August Glupsk. August Glupsk är mycket tjock och mycket fit. Och han kan ju inte bara heta August Glupsk, utan han måste heta August Glupsk. Och det var ju fruktansvärt kul. Och sen fortsätter Ernst Hugo på det här viset. Så när farfar Johan ska hosta, då låter det liksom inte så här, utan det låter... Alltså, när Ernst Hugo låter på det viset, då måste jag göra bild på det. Och resultatet av alla dessa hostningar och dessa utvikningar i ljud gör att det till slut blev 10 program istället för 5. När jag tänker på Kalle och chokladfabriken och att vi kan inte se Kalle och chokladfabriken på Öppet arkiv eller någonstans idag, så tycker jag att det vore väldigt roligt om tv kunde visa det här programmet igen. Kanske som sagt på Öppet arkiv. Icke minst för alla tittare i Nordamerika som verkligen har varit ute på sociala kanaler och frågat varför inte denna film visas. I synnerhet nu när den här boken firar 60-årsjubileet. Ja, jag började med att rita Willy Wonka här. Och det är ju en
blek kopia mot vad jag gjorde då när jag var 40. Nu är jag strax 80. Men ja, det får vara som det. Då frågar man sig, är det här kul? När det finns animerad film. Det är två sätt att jobba på. Det här är en person som sitter och skapar en bild och en bakgrund. Eller två bilder från kamera 1 och kamera 2. Som vi har berättat om nu. Och vad blir resultatet? Jo, att man kan lägga ner oändligt mycket mer arbete på utformningen av både bild 1 och bild 2. Det vill säga förgrund och bakgrund. Nackdelen, jag kan inte visa rörliga armar och rörliga ben. Men för ett litet barn, så de vet inte vad det här med animation är för någonting. Va? Ser de en kamera som rör sig inne i en bild där bildens element, det vill säga människorna, är stillastående, de märker inte att det inte är rörelse i benen. Man behöver inte filma benen. Och rör sig kameran så märker man inte någon större skillnad. Och då är frågan, är det här bra eller dåligt? Ja, det är en konstform. Det här med stillbildsprogram som det heter. Det vill säga, man har då, som jag sa, två bilder och två kameror. Och kan växla mellan dessa två kameror och dessa två bilder. Och då kan man få en effekt som är ganska lik animationsteknik. Priset är ju helt annat. Du kan tänka bara en enda tecknare istället för kanske flera hundra tecknare som krävs för en animerad film. Det är bara stora bolag som har råd att ha så många anställda tecknare. De ska sitta och göra alla dessa tusentals och gå till tusentals teckningar för alla rörelser som krävs. TV har sagt och sa då, ja, det här är inte så bra. Vi kanske skulle ha animation. Så att det var nog i sista svängen vi gjorde de här Kalle chokladfabriken, Hodjas flygande matta och julkalendern 1987, Marias barn, som gjorde ett stillbildsprogram där man filmar in i bilderna. Sen blev det inte mer, för att man bestämde att det var vad barnen ville ha, sa man, var animation. Det vill säga animerade filmer med rörliga ben och armar. Jag tror inte det där är riktigt sant. Det drev upp tempot. Det är en väldig fart på animerad film. Visst, det finns mycket oerhört bra animerad barnfilm. Ta Wayana till exempel, som Disney har gjort. Med flera, hur mycket som helst. Men man får inte dissa en konstform bara för att man tror att barnen vill ha animerad film. Jag tror att den här lite lugnare formen av stillbildsprogram kan ha en publik. Så låt oss testa, får vi se om det här kan bli en fortsättning på stillbildsprogrammet. Det önskar jag i så fall, va?